Nu ska jag berätta lite om vad en cirkelsektor och en cirkelbåge är. Jag har ritat upp en del av en cirkel här, en fjärdedels cirkel. Och då kallas den här arean för cirkelsektor. Det är alltså en del av en cirkel. Cirkelbågen, det är den här sträckan härifrån och dit. Det kallas för cirkelbågen. Och nu ska vi titta på hur man kan räkna ut den här arean för cirkelsektorn och sträckan där, eller längden för cirkelbågen. Och då tänker jag att det skulle kunna vara lättare om man ritade upp också hela cirkeln. Så att man kan tänka att det här är en del av en cirkel. Då kan det vara lite lättare att tänka hur man ska räkna ut det här. Om vi börjar med cirkelbågens längd, då är det alltså den här sträckan vi ska räkna ut. Om vi tänker oss att vi räknar ut omkretsen på en hel cirkel istället. Och så delar vi det i fyra. Då kommer vi ju få den här delen eftersom det är en fjärdedels cirkel. Och det kan ni sedan tidigare. Så det tänkte jag att vi kan göra. Omkretsen på en cirkel är ju diametern gånger 3 ungefär. 3,14 om vi vill vara lite noggrannare. Och då är ju diametern här är då alltså ungefär 8 cm. Vi kan avrunda till det. Diametern är 8. Det betyder att radien här. R-radien är 4 cm. Vi kan skriva det på båda ställena. R som är radien är 4 cm. Det betyder att diametern som är det dubbla är 8. Då för att räkna ut cirkelbågens längd så utgår vi ifrån att vi räknar ut hela cirkelns omkrets. Alltså diametern som alltså var 8 cm gånger 3. Eller 3,14 om man vill vara lite noggrannare. Vi nöjer oss med 3 nu. Då blir det alltså 24. Och enheten blir ju i centimeter. För det är alltså 24 cm runt om hela. Och eftersom vi ska räkna ut en fjärdedel. Vi ska räkna ut den där delen bara. Så behöver vi också dela sen 24 cm i 4. 24 delat med 4. Alltså 6 cm. Så svaret, den sträckan, är alltså 6 cm. Cirkelbågens längd är 6 cm. Nu går vi på arean. Cirkelsektorns area, alltså den här delen, ska vi räkna ut. Då tänker jag att vi gör på samma sätt. Att vi utgår ifrån en hel cirkel. Vi utgår från den och tänker att vi räknar ut arean på hela cirkeln först. Och det är ju radien gånger 3. Och radien var 4. Alltså 4 gånger 4 gånger 3. 4 gånger 4 är ju 16 och 16 gånger 3 är 48. Och här har vi enheten kvadratcentimeter eftersom det är en area. Så arean för den här är 48 kvadratcentimeter. Nu var det ju bara den här delen vi ville veta, alltså den här. Men om vi utgår från hela och delar svaret med 4. 48 delat med 4. Då kommer vi att få den här fjärdedelen, den vi vill veta. Då får vi alltså 12 kvadratcentimeter. Så 12 kvadratcentimeter är cirkelsektorns area. Så tekniken här, både när det gäller cirkelbågens längd och cirkelsektorns area, är att man utgår från en hel cirkel. Och är det som i det här fallet en fjärdedel cirkel så delar man med 4. Hade det varit en halv cirkel, då hade vi delat med 2. Hade det varit en åttondel cirkel hade vi delat med 8 och så vidare. Men vi utgår alltid från en hel cirkel.